stormköket blev utsett till årets julklapp 2020. Men bara för att ha ett stormkök så är det inte automatiskt redo för vildmarken. Nej, en bra vildmarksupplevelse handlar till stor del om kläderna du har på dig. Därför är vi i Baitbox extra glada att kunna presentera vår nya samarbetspartner, Norra. På norraoutdoor.com sitter du snygga och genomtänkta friluftskläder. Som passar extra bra för oss som är fiskare. För vi som har kläder från Norra sitter bara jäkligt bra ut. Vi får dessutom mer fisk. Oj, oj, oj! Ja, här sitter vi och pimplar sånt här, fast vi imorgon ska pimpla med såna här. Jag sliter lite med knutar. Man ska till och med göra en uggla på mormyskan. Mm, det kan du fet glömma. Det blir inte av. Det blir inga här den här gången. Eller? Jag har faktiskt ett ställe vi ska... Imorgon blir det storöring. Kilogrammet. Perfekt. Jajamän. Nu jävlar kör vi. Uggla. Jajamän, då var vi ute på isen i Åre. För nu är det rödingspremiär. Vi tänkte pimpla röding här. Vi har med oss Jon Hansson. Och så är det jag och Jens. Jon, ja, han kunde inte följa med. Förkylningssymptom, så det är better safe than sorry. Det är bara stanna hemma. Nu måste vi med grejerna. Jens, han håller på att rigga här. Hur fan går det då? Ja, det här går bra. Lite svårt att se, men det här ser väl okej ut, eller? Ja, en riktig liten kläse. Skrövmörd. Det är det man är sugen på morgonkvisten så här. Det är det. Ja, vi tänkte ta och spice upp det lite grann idag med en liten tävling. Och det är egentligen att den som får minst fisk, alltså den minsta storleken på fisk, den får ju laga mat och diska. Det är inte roligare än så. Störst fisk, ja, den har det ganska bra då. Så att vi låter den jäveln som får störst fisk bada i snön. Men minst antal fisk då? Ja, men då har vi gjort en liten grej. Vi kör förmiddagspass och eftermiddagspass. Och den av oss som får minst antal fisk på förmiddagen, ja, den har fri lejd att ta första fisken av de andra på eftermiddagspasset då. Sjukt va? Ja, det blir sjukt. Ja, men det blir kul. Ja, det blir roligt. Vi får se hur jävla roligt det blir när man får på. Ja, men kul. Ja, första. Kanske minsta, det är risk vid disk. Ja, än så länge leder du allt. Jag leder allt, ja. Både största och minsta. Kul Simon, man får gratulera. Ja, tack så mycket. Fick du minst, eller det vet du inte, du har fått störst, flest och mest antal. Ja. Sen så länge så leder du alla tre discipliner, men så kan man inte ha det. Du kan inte vinna allt. Och då sa vi ett storlek först. Thank you.
Känner du? Den filmar, va? Ja, den filmar. Härligt, Simon! Vad var din? 29. Den här är 27,5. Helvete! Jaha, ja! Hejdå! Hejdå! Det var ju härligt. Ja, men visst. Det var ju kul det där. Bara fortsätta. Ja, 3 fiskar jag. Du leder det då? Det blir mig du tar på eftermiddagen. Gött! Ja. Har du attraktion du? Jajamän. Man har liksom inga element av att kunna se fisk vaka eller sådär. Utan vi sitter liksom på en is och tittar ner i ett hål som är 160 mm i diameter. Och så gör man lite så här med spöna. Så ser man om det händer någonting. Rätt vad det är så händer det. Den här gången gjorde inte det. Nej, inte direkt. Nej, men vi ska väl ta och ge oss och faktiskt åka och käka lunch. Så kanske vi kan få lite bra eftermiddagsfiske också. Så. You bait, hyfsa! Nu är det bredare för dig och din. Jajamän, då har vi fått ge oss en lunch, så nu ska vi ut och köra eftermiddagspasset här. Så då beger vi oss ut igen och kör på. Luta gnäll nu. Är vi framme snart? Vi är framme snart. Är vi framme snart? Ja, men 80 meter. Ska vi trä på lite sån här laxpasta på det här jävla krokhelvetet som tydligen ingen vill ha ändå. Du har inte känt någonting, Jens. Sitt inte och ljugan. Va? Känner du Jens ljugare? Ja, tydligen. Jag ska berätta vad tricket är. Det är varannan vit, varannan röd. Vet du vad vi brukar kalla det? Det är en rödingpolka. Oj, oj, oj. Jajamän, det är medikinen. 5 stycken. Inte mer eller? Ja, det beror på. Man vill inte slösa. Den är väl lite störst idag. Eller? Det här går också tillbaka. Tror du det? Där är matfisk. Den där är störst idag. Så den tycker jag. Det är matfisk. Är den störst idag? Jag vet inte. Ja, det tror jag. Ja, men då är det din matfisk, Simon. Jag kan ta matfisken så länge du tar doppet i isen. Jajamän. Nu ger vi upp. Det har blivit ganska mörkt. Vi kör med lampan på kameran. Jag vet inte hur man ska se med den här om. Det har varit inte jättebra fiske, men vi har fiskat väldigt länge. Ja, lite segt. Hoppas på bättre imorgon. Vi drar tillbaka till stugan nu, drar igång en middag, tänder bastun. Och ja, det gör vi. Och det blir inget mer. Det blir inget mer. Vad tänker du mer göra, Simon? Jag tänker ta en liten bärs. Ja, det får man göra. Det var så dag 2. Det var lite ny plan. En kille som heter Joar hörde av sig igår och sa att han hade tips på ett bra vatten dit vi kunde åka skoter. Så att vi klev upp i morse och så tog vi skotrarna ut till en sjö som vi är på nu då. Ja, och det ser ut att vara en
fantastisk dag. Alltså, ja. Än så länge inte en vindpust. Oh, det är båda gott. Ja, det ser jättebra ut. Nu är det kämpe. Det här blir fint det. Ja. Nu är vi på Hemlighaur. Hemlig fjällsjö. Grova öring och röding. Vill inte lova någonting, men... Kommer smälla som fan. Ja, det här är ju spännande när det är så här. Johan har lovat att det kommer smälla utav helvete. Det är det han säger. Han har sagt hela förmiddagen här att han lovar stort och mycket. Nej, men det ska gå bra med fiskar. Det gör det. Ja. På fisk igen, Jon. Jajamän. Ja, den kan vara storring. Storring, inte lika gul som förra. Nej, kul. Den här slår vi ihjäl lite direkt. Ja. Jag blir besviken. Ingen avundsvikt på det. Dräparen. En annan grej. Hade varit en öring på 2,5. Då hade man bara... Ha det. Matfisk. Det här är... Du får inte sån här fin mat någonstans, inte ens på restaurang. Det är 700 kronor kilot. Så är det med den saken. Ja, det är bara det. Ja. Så är det bara. Oj, oj, oj. De fick en fisk där inne nu. Jag och Johan har tagit oss iväg och ska leta... Ute på jakt och leta lite efter ett grund. Får vi se om vi hittar det. Och om vi hittar dem, den har fisk där. Men vi provar. Nej. Härligt! Ja, då. Det var inte tokigt, eller? Blekmage. Jajamän. Ja, men snyggt. Där. Där får du gå tillbaka. Om man vill. Ja, men snyggt. Det var ju jävligt coolt att få det där på film och se när du tar den på kiket. Ja, men då finns det fisk här. Det finns hopp. Ja, det verkligen. Ja, men nu har vi borrat oss runt lite här och letat. Så mitt i allting så står vi och kollar kartor. Flygfoton får se om vi kan utläsa vart grundet är. Ja, men då plockar vi en fisk. Smalde på en. Ja, det är så lätt det ska vara. Ja. Ja, men vi tror att vi hittar hyfsat rätt i alla fall. Så vi börjar en bit här ute nu och ja, pimpla på. Som det är en röding här i farten. Thank you.
du... Fan, sorry, vi har ju domaren kommit där borta nu. Är det väl tal om något regelbrott? Alltså, är det lite regelbrott här på isen? Är det det jag hör? Skulle inte Simon ta den där? Jo. Aj, aj, aj. Just ja, det var ju min fisk! Jens! Ja, oh, fy fan. Ja. Det tänkte inte jag på. Nu blir det straff. Ja. Fram med rumpan. Spöstraff. Det blir spöstraff. Men du, fan den där. Det där är det största. Ja, det är det. Den är hygglig. Fan, den är nästa. Undrar om den är... Ja, jag tror den är lite större än min. Står det? Ja. Ja, det är den. Det gör ingenting. Då blir det dubbelsnö för dig. Ja, det blir det. Regelbrott, största fisk. Jajamän. Nu är det jag som ligger längst bak listan, så nu är det, när den nappar nu, då är det jag som ska plocka din och plocka din. Jajamän. Jajamän. Och Joels. Får jag sitta här bredvid dig? Ja, det får jag. Nu ska vi titta om det är någon fisk här. Oh. Men det är attraktion som gör alltså. Det är attraktion. Det är helt sjukt. Som löja. Oj, ja, men den kan ha fällt. Det gör inget. Skickar vi hem den här gossen. Ja. Hej då. Ja. Det är ett PS. Persons sämsta. På pimpel. Nej, du, jag har tagit mindre. Nej, men vi håller på att packa ihop. Vi ger upp för dagen. Vi har ändå nött på några timmar nu. Ja, sjukt bra dag. Eller... Ja, verkligen. Mm. Hemlig kärn. Ja. Men så laddar vi batterierna för vi gör ett sista ryck i morgonbitti, tänker vi. Men nu blir det hem och det blir middag av dig. Nej. Nej, jag... Hur många fiskar har du fått idag? Du har ju fått det minsta, det är ju det som är grejen. Ja, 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 då är ju du mat idag. Ja. Ja. Och disk. Och disk. Sen i för sig har ju skett ett regelbrott också, jag vet inte vem... Ja, då får man ju ge över sitt straff då. Ja, det, eller? Hur funkar det? Allt hamnar på Jens på förmör. Allt. Ja, nej, men jag får väl... Jag kanske gör middagen idag. Många laxöringar har du fått idag? 5, 6, 7. 7 har du fått. Men i och med att jag fick största fisken idag då, så är det snöbad på menyn. Så det är väl bara att göra det då. Gidligt. Gött. Vad ser du? Åh, fy! Det var gött, det var! Det var inte tokigt. Jo, laut. Nu går vi in i bastun. Jens. Helskotta. Gå med sopa. Morning, morning. Dag 3. Vi ska egentligen åka hem idag. Men ja, vi klev upp för att köra någon timme till innan vi åker hem. Så vi håller tummarna idag också. Ja. Ja.
Åh, fick den en kyss? Ja, jag vill ha en liten puss fick den. Ja, men grattis. Tack så bra, nu börjar det, nu börjar det. Nu kommer igång. Huckperiod nu, som vi säger. Huckperiod. Tjenare. Fan är läget? Jo, fan. Lik Breivik nu. Satan, vad lik Breivik är. Ja, det är ingen bra egenskap att ha. Det är ingen bra. Ja, men hej, Jone. Hallå, hallå. Kom och lägg dig. Ja, gärna. Lite kylen. Jens har inte värmt mig på länge nu. Jaha, fan läge då? Ja, det är lite kallt, skulle man kunna säga. Nå, fint, Simon. Simon. Lägg ner den, lägg ner den. Jag är med. Ja. Fuck. Nej. Skojar du? Det var en stor rigg. Lite action i alla fall. Här var man inte beredd. Rackarns. Ja. Ja, igen, igen. Han är där, han är där. Nu är det Johan. Jons är med. Jons är med. Yay. Oj, oj, oj. Woohoo! High five! Åh, vad grym! Härligt, Jonsa! Ja, det är dig vi måste ha på tråden! Stor fiske, det. Det var på ditt spö, Jonsa! Det var på din! Nu fick du bara fiska ändå! Jag säger hej då till dig nu, ja! Jag tänkte sätta mig och fiska lite. Ja, gärna det. Ja, vi hörs. Vi hörs sen. Ha det! Ha det! Hejdå! Hejdå! Jone! Nu börjar vi inne på de sista minuterna här av dagens fiske. Så det blir väl stående. Pimpla stående sista minuterna. Så ser vi. Oj, oj, oj. Inne på rullen och allt. Snälla, låt mig inte tappa den här nu. Han har tappat så jävligt mycket fisk. Ja då. Såja! Då ska det se ingen ut, tre kilos! Men nu... Nu börjar de komma upp i size här, som vi vill åt. Såg han på lod innan eller? Jajamän. Den där. Fining. Finingen. Oj, oj, oj. Men och går kloss på botten. Det var bara när jag höll den. Alltså precis still på botten. Och bara så precis där hur den nibbla. Ja. Ah, sjukt är det. Men kul som vi säger. Som vi säger uppe norr. Ah, kul. Yes, då är vi tillbaka i stugan. Vi hade ändå en hyfsad förmiddag med vart 9 fiskar totalt. Ja, 9 fiskar med Joars. Så att det är ändå helt okej på 3-4 timmar typ. Ska vi ta och städa ur stugan som ligger precis vid Gevsjön. Den ligger bara här nedanför. 100 meter ner i Gevsjön. Så det är helt perfekt. Vill man hit och fiska så surra med Martina. Det finns information här i information finns här nere. I beskrivningen. I beskrivningen, inte produktbeskrivningen utan den vanliga beskrivningen. ja men vi tackar så mycket för idag. Eller för den här filmen. Yes, prenumerera på kanalen. Gilla om ni tyckte den var bra. Och så ses för nästa film. Det gör vi. Ha det! Hej då! Alltså, jag har ett ställe. Om vi vill. Så har jag ett ställe. Så nu ska du kunna dra och kikpimpa. Så att...